spännande saker som handlar om Amazonas. Så välkomna hit. Ja, men hallå där. Nu så ligger vi i sändning som ni som tittar kan digitalt kan se oss. Och så har vi också en publik med oss här på Globala torget på bokmässan i Göteborg. Globala torget är ju där 50-tal organisationer och myndigheter som jobbar för att göra världen bättre samlas. Och vi ska nu ha ett samtal som SIDA, biståndsmyndigheten SIDA, står för, ska handla om Amazonas och hotet mot världens största regnskog. I soffan så har vi Maria van Berlekom och Martin Persson, och på länk sen från Colombia, Anders Alm. Varsågoda, ordet är ert. Ja, men tack och jättevälkomna till det här samtalet. Och jag heter alltså Maria van Berlekom och är chef på enheten för globala miljösamarbeten på SIDA. Och kommer vara samtalsledare idag under de här 20 minuterna. Och med mig är alltså Martin Persson som är biträdande professor vid institutionen för rymd, geo- och miljövetenskap. Det var imponerande. På Chalmers. Stämmer. Och Anders Alm som är då första ambassadsekreterare på Sveriges ambassad i Bogotá, Colombia. Hej Anders! Och som ni vet, Amazonas är ju världens största tropiska regnskog och har en helt unik roll för klimatet på både lokal, regional och även global nivå. Det är en av världens mest artrika landområden och där bor också runt 35 miljoner människor. Många av dem väldigt beroende av regnskogen för sin direkta överlevnad. Men Amazonas är hotat. Regnskogen avverkas för att ge plats för bland annat betesmarkodlingar. Och det gör redan idag Amazonas till en källa för utsläpp av koldioxid och innebär också att växter och djur förlorar sin naturliga miljö. Och tillvaron, försörjningsmöjligheter och mänskliga rättigheter för många ur- och lokalbefolkningar i och runt skogen är allvarligt hotade. Och vi kommer alltså nu höra lite grann om orsakerna till förlusten, hur ser läget ut. Men också, vad är möjligheterna, hur kan Amazonas räddas och vilken roll har olika aktörer och vad kan vi själva bidra med? Martin, i din forskning, du fokuserar ju på tvärvetenskaplig forskning om hållbar markanvändning och som är fokus just på internationell klimatpolitik, tropisk avskogning och biobränslen. Det är ju helt rätt för det här seminariet. Skulle du kunna berätta för oss hur det ser ut idag i Amazonas? Vad är det egentligen som händer? Vad är orsakerna och vad kan det få för konsekvenser? Absolut. Jag tänkte jag ska framförallt prata ur ett brasilianskt perspektiv. Dels för att 60% av Amazonas ligger inom Brasiliens gränser, men också att på grund av att det är där det mesta av skogningen sker och har skett historiskt. Men Anders kan säkert komplettera med bilder från andra delar av Amazonas också, i Bogotá eller i Colombia där han sitter och så. Avskogningen är på väg upp i brasilianska Amazonas. Efter att i slutet på 00-talet minskade drastiskt så har den efter 2010 ökat år för år. Senaste åren har avskogningstakten legat på omkring 1 miljon hektar per år. Det är en yta ungefär lika stor som Skåne. Så omfattande landområden som huggs ner och bränns ner. Och vad beror det här på? Ja, som du inledde med så beror det framförallt på, kopplat till jordbruket på olika sätt. Den största direkta orsaken till avskogningen är expansion av framförallt betesmark för att producera biff. Men också till mindre utsträckning
åkermark för att producera soja, palmolja, kakao, kaffe och andra jordbruksvaror. Men vi har också visat i en studie som vi publicerade för några veckor sedan att en stor del av avskogningen faktiskt är i någon mening till ingen nytta. Det är helt enkelt man avskogar marken men marken används inte till jordbruk eller något annat. Och det här kan bero på olika saker. Det kan bero på att man vill hugga ner skogen för att etablera äganderätter och liksom visa att man äger marken. Ofta i spekulativt syfte i hopp om att man i framtiden ska kunna tjäna pengar på det här. Men det kan också handla om att marken överges för att man inte har kunskap eller resurser eller att marken inte är helt enkelt brukbar. Så en stor del av den här avskogningen är också i någon mening till ingen nytta. Men så i grunden handlar det ganska ofta om att avskogningen sker på grund av ekonomiska intressen. Eller tillsammans med det faktum då att skogen inte har tillräckligt mycket skydd. Åtminstone inte praktiken. Samtidigt är det så att det mesta av avskogningen sker illegalt. Och när man minskade avskogningen drastiskt, man minskade avskogningen med nära 80% mellan 2004 och 2008 eller så i Brasilien. Då gjorde man det just genom att se till att den skogslagstiftning som finns i Brasilien faktiskt efterlevdes. Så man skickade ut poliser, militär i skogen för att beslagta sågverk, motorsågar, man bötfällde människor som avskogade illegalt och så vidare. Så när den politiska viljan finns, då kan man göra någonting åt avskogning. Vi ska komma tillbaka till det senare tror jag i samtalet. Konsekvenserna då, ja, som du var inne på också, den här avskogningen leder till omfattande koldioxidutsläpp som bidrar till klimatförändringarna. Totalt sett handlar det om koldioxidutsläpp på i storleksordningen 1 miljard ton koldioxid per år. Det är lika mycket koldioxid som hela EU släpper ut. Så stora koldioxidutsläpp. Och sen så, som du också sa inledningsvis, att det leder till förlust av biologisk mångfald. Och det man är orolig för nu framförallt är att den här omfattande avskogningen tillsammans med klimatförändringarna ska pressa Amazonas in i ett läge där det riskerar att omvandlas till ett mer savannliknande ekosystem på sikt. Och det här får enorma konsekvenser. Dels för klimatet, det kan leda till utsläpp på 90 miljarder ton koldioxid, vilket skulle göra det väldigt mycket svårare att nå de klimatmål vi har enats om globalt, om att hålla globala uppvärmningen under 1,5 grad. Som du också var inne på, ungefär 10% av all biologisk mångfald på land finns i Amazonasregionen. Och den hotas naturligtvis om hela skogen skulle försvinna. Och slutligen så skulle det påverka livsförutsättningarna för människor både lokalt men också globalt. Det kan få påverkan på klimatet i Sydindien, i Kina och på annat. Och påverkan på möjligheten att bedriva jordbruk och annat. Den omfattande torka man har sett i stora delar av Brasilien under senare år kan delvis kopplas till avskogningen. För att den skogen bidrar till att liksom skapa regn som möjliggör jordbruket. Och som sagt, 35 miljoner människor som bor i Amazonasregionen och de skulle naturligtvis drabbas väldigt negativt om det här skulle hända. Jättetack Martin. Konsekvenser både där kring Amazonas men även för oss alla egentligen globalt i vad du säger på hela jorden. Anders, du är ju så att säga på plats. Jag menar, du jobbar i Colombia men har även rest en del i regionen och har ju varit där ett drygt år. Och vi vet ju, har ju hört redan om att många ur- och lokalbefolk får sin tillvaro hotad och övergreppen mot dessa grupper ökar. Hur ser du? Vad har du sett för exempel på hur människorna i Amazonas drabbas av skogsskövlingen? Ja, tack Maria. Förutom den enorma biologiska mångfalden som vi har och betydelsen för det globala klimatet. Som ni sa så är ju Amazonas också hem till 35 miljoner människor. Och det finns mycket urfolksgrupper. Det är ett av de områden som det finns mest urfolksgrupper av alla. Ungefär 400 grupper. Och det betyder att det är ungefär 3 miljoner människor som är i de här urfolksgrupperna. Och dessutom så har vi ungefär 4 miljoner afroättlingar. Och en stor del av de här urfolksgrupperna, de lever i absolut fattigdom. Och de kommer verkligen i kläm när avskogningen och uppvärmningen och föroreningen av vattenresurser, de skapar enorma problem. Och som ni nämnde där så är det
det här är inget lätt område alltså, utan en stor del av de här aktiviteterna är illegala. Alltså. Det finns siffror på att 95% av avskogningen drivs av olagliga verksamheter, och det är landgrabbing, det är småskaligt jordbruk, det är boskapsuppfödning, det är plantageodlingar, det är gruvdrift, det är skogsbränder och storskalig avverkning. Och man kan se ganska tydligt alltså hur viktiga urfolksgrupperna är för det här. Om man tittar på flygfoton från vissa delar av Amazonas, så ser man gränserna för de här urfolksreservaten. Det är dit som avskogningen går. Alltså då man hugger ner allting precis till gränsen, och på deras områden så fortsätter skogen att vara. För den är så viktig för de här människorna. Och det är inte helt enkelt heller. Alltså. Man kan ju inte liksom, ta för givet att skogen skyddas även om man har skyddade områden eller urfolksreservaten. I Colombia till exempel så finns det en siffra som säger att ungefär 50% av kokaodlingen drivs i nationella parker och indianreservat. Alltså, så att det inte alls så att de är skyddade. Och det här det skapar ju enorma spänningar för folket som lever där. Det är stor olaglig verksamhet, det är våldsamheter, avsaknaden av statlig närvaro. Det gör att de här områdena är världens värsta områden för förföljelse av naturförsvarare och även sociala ledare. Jag kommer ihåg det när jag tittar på TV-nyheterna någon gång i mars. Så berättar de att då hade det mördats 74 personer under året i Colombia som är sociala ledare och miljöförsvarare. Det är ungefär i mars då hade det gått ungefär 70-80 dagar, så det är ungefär en person om dagen som mördas. Och det här gör att det är det osäkraste området i världen för miljöförsvarare. Men befolkningen har ju också andra problem. Alltså, till exempel den olagliga gruvverksamheten är ett stort problem över hela Amazonas. Och man använder väldigt primitiva metoder här. Alltså, man använder kvicksilver. Kvicksilver som fasas ut i nästan alla andra delar av världen. Det används här. Och man blandar in kvicksilvret i vattnet så att det binder guldet. Och det gör liksom att vattnet förorenas, biota förorenas, fisken förorenas och människor kan bli sjuka av det här. Och kvicksilver det är ju ett väldigt farligt gift. Alltså, det bryts inte ner utan det finns kvar i alla de här. Så det är massor med problem för befolkningen som kommer i kläm i de här områdena. Tack Anders. Det är just, alltså, den bild som ni båda målar upp visar att det är väldigt komplext. Det är också en ganska dyster bild där ju praktiken inte går åt det håll som vi skulle vilja se. Men Martin, skulle du kunna säga något om vad som ändå görs och också vad som behöver göras både i länderna själva i regionen men också av det globala samfundet? Vad krävs? Ja, i någon mening så vet vi nog ganska väl vad som behöver göras för att minska avskogningen. Och där kan man ju titta då på det som hände i Brasilien när man faktiskt minskade avskogningen med då, som sagt nästan 80% på bara några få år. Och det handlade om att man skyddade skogar bättre, som Anders var inne på. Man expanderade nationalparker och urfolksreservat. Man bötfällde människor som avskogade illegalt. Man svartlistade kommuner där avskogningen var väldigt hög, med högsta avskogning, så bönder i de kommunerna kunde inte få tillgång till krediter, lån för att bedriva sin verksamhet. Och det här var väldigt effektivt. Så att det behövs en mix av åtgärder som både ser till att skydda skogen men också gör det mindre lönsamt att hugga ner skogen. Det man också gjort och det som varit i fokus mycket de senaste åren handlar ju om kopplingen mellan vår konsumtion, vår import av varor som biff och palmolja och soja och avskogningen i de här länderna. Just nu diskuteras lagstiftning på EU-nivå för att minska Europas bidrag till avskogningen.
Och där man ska ställa krav på företag att de måste hålla koll på att de varor de importerar inte kommer från avskogad mark. Det här tror jag är ett jätteviktigt steg, men vi ska också komma ihåg att det ensamt räcker inte. Det räcker inte med att EU i någon mening tvår sina händer, utan vi måste också hjälpa till och stödja de här länderna till att, som sagt, skydda skogen bättre och också skapa alternativ. Vi har sagt det flera gånger, 35 miljoner människor bor i de här områdena och det måste finnas alternativa försörjningsmöjligheter som inte hänger på att man använder resurser och utarmar skogen på ett ohållbart sätt. Tack Martin, det finns möjligheter med andra ord. Och du pekar ju också då på att vi alla har ett ansvar och kan bidra genom våra konsumtionsmönster. Sen pekar du också på det här just med att bidra till att skapa alternativa lösningar. Och då tänker jag, nu ser jag Anders inte på bild, men han är förhoppningsvis i alla fall med på ljud. Så Anders, vad ser du att Sida kan göra just här? Vi kan ju inte påverka svenska konsumtionsmönster, men vi kan ju stödja länder och grupper i länder. Så om du kan ge några exempel på vad vi skulle kunna göra och vad vi gör. Ja. Just det. Tekniska utmaningar. Så är det när man är på länk från Bogotá. Anders, hör du oss? Ja. Ja, men precis. Martin, jag menar, vi har ju lite nischat dig då som miljöpersonen och Anders som människopersonen. Men så enkelt är det, för att du håller ju faktiskt också på med mycket som rör just så att säga mänsklig användning. Så att jag tänker ju inte att du ska kunna allting om vad Sida gör naturligtvis. Men om du kunde expandera på det här med just så att säga att bidra till att skapa så att säga alternativa lösningar och möjligheter i regionen och ena sidan kanske. Men också någonting om det här med de globala ramverken. Alltså vad betyder de här olika internationella miljökonventioner och handelskonventioner och så vidare. Och klimatkonventioner. Ja, nej men det man skulle kunna använda sig av till exempel är ju, det har varit något som har diskuterats mycket de senaste åren, är ju att man håller på att ta fram ett frihandelsavtal mellan EU och länderna i Latinamerika, Mercosur-gruppen. Det skulle man kunna använda som ett sätt att både då trycka på för att ställa högre miljökrav. Men samtidigt, det handlar inte bara om att straffa. Man måste också hjälpa de här länderna. Som Anders var inne på, 95%, om 95% av avskogningen är illegal, så betyder det att det finns lagstiftning som man kan tillämpa. Om den politiska viljan finns. Det var det som hände i Brasilien under Lulas ledning. Nu har vi inte haft den politiska viljan under Bolsonaro. Valet i Brasilien kommer naturligtvis bli avgörande för om den politiska viljan kommer komma tillbaka. Men det handlar ju också om kapacitetsuppbyggnad då, och resurser för att kunna se till att lagar efterlevs. Och där tänker jag, där kan ju Sverige och andra europeiska länder hjälpa till och stödja när den politiska viljan finns för att det ska finnas resurser att faktiskt göra någonting åt problemet. Ja, men precis. Jag kan ju lägga till då, jag kan ju inte regionen lika bra som Anders utan jobbar ju globalt. Men en viktig del det som vi faktiskt gör, det är ju också att stärka och ge stöd till skydd och möjlighet att verka för de här miljöförsvararna. Nu är jag tillbaks. Jättebra Anders, då har du typ en minut på dig att berätta om vad Sida gör för att bidra till att rädda både Amazonas och människorna i och runt Amazonas, framförallt. Jag är ledsen att det bröts, alltså. Men det är ju som Maria sa, det är lätt att man blir uppgiven när man ser på de stora utmaningarna som finns inom Amazonas. Men Sida, det är ju en organisation som inte skräms av utmaningar och de har bred erfarenhet och vi har mycket att komma med som
erfarenheter från andra delar av världen. Och för tillfället så håller vi på att utveckla en portfölj för strategin för Sveriges regionala utvecklingssamarbete med Latinamerika 2021-2025. Och det är den som vi jobbar med. Och vi planerar att arbeta med olika regionala mellanstatliga organisationer, utvecklingsbanker, miljöorganisationer som stöder regeringar, civilsamhället, privatsektorn samt urfolken och lokalsamhällen. Och vi har nu på beredning tre stora insatser som handlar om att skydda klimatet och den biologiska mångfalden, att stödja urfolkens rättigheter, jämlikhet i de här samhällen och att skydda miljöförsvarare. Och sen för att öka finansieringen och investeringar i hållbara affärsmodeller. Så det är tre stora projekt som vi försöker få till stånd i portföljen i år och början på nästa år. Klarar jag det på en minut? Ja, nästan. Bra jobbat, Anders. Och jättespännande att höra. Jag tänker också att du pekar på det här just att man behöver jobba med alla aktörer. Med civilsamhället, med staten, staterna och också med privata sektorer och företag. Så att jag tänker att jag ser här att vi bör sluta. Och det har varit jättespännande att höra er båda två. Så stort tack till er och tack till alla ni som både är här och lyssnar och som har lyssnat på oss på länk. Hej då! Hej, hej, tack! Ja, hej då!